Idag ska familjen Andersson äta smaskigt julbord på en riktig herrgård. Herr Andersson. Mm. Och hur många blir ni? Ja, då ska vi se vad vi kan ordna. Varsågod och ta för er så länge. Sun äter inte mätt på sånt som vi har hemma. Nu blir det ju sill och sylta och grejer. Sune är jättehungrig. Ingen i familjen har fått äta något på flera år för att riktigt spara sig till julbordet. Till vår nya halsspegel. Den där? Ja. Pappa, kan inte du tända den? Den? Varsågoda. Då var bordet klart. Den slocknar. Det är fullt av mat på julbordet. Sune fattar inte hur man ska orka äta upp allt. Det bästa kanske skulle vara att anordna en tävling. Där gris- och äckletävlingar får de vuxna ha för sig själva. Lille gubben, står du här med ditt äpple när det finns så mycket gott på bordet? Ha? Ta lax. Det är dyrt. Eller gott, menar jag. Mm.
lilla gubben, ska du inte ha lite prinskorv och köttbullar? Nej. Men vad vill du ha då? Potatis. Jaha. Ja. Jo, älskling. Vem kör hem? Du. Jaha, ja, ja, då får det bli julmust i år igen då. Så. Skål på det, Sune. Mm. Mamma, kan du hjälpa mig med korven? Kan inte du hjälpa mig då, pappa? Hallå, det är Sonny som talar. Kan du hjälpa mig med korven? Ojsan, jag brinner visst upp. Vi kanske måste springa ner i skyddsrummet. Jag ska inte äta upp prinskorvarna. Vad gör du med min tallrik? Du skär mina köttbullar. Jaså. Jag trodde att du på att du tillhörde. Plocka åt dina egna köttbullar, ditt giriga fruntimmer. Giriga fruntimmer? Jag är min sanning ett girigt fruntimmer. Jag delar gärna med mig av min mat. Är jag ett girigt fruntimmer? Ja, älskling. Nej, vad säger du? Vem har sagt det? Han där borta. Ska jag prata med honom? Nej, för Guds skull, gör inte det. Nu får jag inte ner en bit till. Du? Älskning? Ja. Lite kvällsvickning. Ja, det är till vår hund. Tänkte jag. Han äter så gräsligt. Men jag vill en hund. Håkan! Har inte vi hund? Vi har väl alltid haft hund? Ligger ute i bilen, stackaren. Tyst, Buster! Vi kommer! Snart! Nej, han ska inte. Vissa borde man dra in veckopengen för. Ja, men Rudolf... Den ligger i ytterrocken. Gör den det? Tobaken också? Ja.
Mår ni inte bra? Jo, visst. Jag letar bara efter min pipa. Där. Jag tror... Det var... Oh. Så... Till. Ja, men om jag har betalat ersättning för den har jag väl rätt att ta med den här. Vad ska vi med nattartikeln? Det är hålig. Du, klipp av här. Vi kan bli dumma. Julgransmatta kan du ha. Det skulle du ha tänkt på mycket tidigare. In med er nu. Alltid samma sak. Jag kommer inte att släppa mig på här nu. Det har de glömt till nästa jul. Nej, det var de. Thank you.